Hallå allihopa och välkommen till en liten promote, eller välkommen och välkommen, men jag tänkte bara göra en liten promote till en tjej som faktiskt för en gång skull spelar Nintendo-spel. Och hennes namn här på YouTube är Odd1LP, eller O-et ska vara en nolla så att det blir 0DD1LP. Men varför jag gör en promote till henne, det är för att jag tycker faktiskt det är väldigt kul att se att även tjejer kan spela Nintendo. Och allt detta som hon gör, Sonic Adventure och ja, allt det där. Jag tror att hon är den första svenska Let's Playern som är tjej som gör det. Spelar så. Så att jag tycker absolut att ni ska kolla in henne och även prenumerera, vilket jag redan har gjort faktiskt. Ja, så gå och gör det. Och så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.